det var den gubben i lådan som flög upp och så hej bara smet ut ur lådan och stod var förvånad. Att han smet var för det ingen vet. Han var borta ur lådan om kvällen och efterlysningen löd. På det mest otroliga ställen har han synts, men nu är han nog död. Det blev så konstigt i lådan, för när gubben helt soniga försvann, förmärktes att han var en sådan som märks när han ej märkas kan. Man funderade på ett och annat han fått en att fundera på, och man sa det är väl förbannat att bara försvinna så. Nu saknas i lådan en gubbe som flög ut om kvällen häromdagen. Man sa han har fått sin nubbe, så han vinglar väl någonstans på stan. Inte saknar vi den krömeluren, han bråkade jämt i vår ask. Det är lugnt, det är skönt här i buren, och den där han drack kaffe med kask. Det blev lugn och ro där i lådan, och man ansar sitt hår och sitt skägg, och man aktar sig noga för vådan av att köra sitt huvud i vägg. Ja, så satt man och halvsov i buren och ropade till lite lätt. När man tänkte på krummeluren som försvann häromdagen rätt och slätt.